Jajamän, då är vi framme vid modul 9. Ja, nu så går vi ju. Nu har vi tränat på att spela på en gång och hålla gång avslappningar kan man väl säga. Ja, vi har gått igenom stationär, vi har gått igenom handhållen. Ja. Vi har fyllt på en massa tekniker. Mm. Nu ska vi plocka upp tråden där vi hade lite grann med gångbad. Vi berättade om dem Ja. förut. Mm. Och nu händer ju någonting. Nu har vi inte längre. Man kan ju ha ett gångbad med en gång, men oftast är det Ja. nu som man plockar in flera Ja. gånger. Flera gånger man kan ha en gång, men oftast har vi flera gånger. Vi brukar ha uppåt ett tiotal, 8-10 gånger kanske när vi har Så gångbad. kan det vara. Man kan vara ensam gångspelare, man kan vara flera gångspelare. Man kan ha flera instrument. Senior changers kommer vi prata om. Ja, och vi kommer berätta lite mer om repetera igen det här med som Don gjorde då. Ja. Var kommer begreppet ifrån? Bjuda in andra ljud från hela den familjen. Ja. Så du ska få en bra överblick om vad är det här med gångbar? Vad kan det innehålla? Ja. Och så lite, kommer man kanske få se lite gångbar också. Yes.